För spelare och ledare i Linköping FC är fotbollen allt. I 4 program kommer vi följa dem på och utanför planen, under träning, match och i vardagen. Det här är deras berättelse. Så att jag vill ha fler spelare. Det är också för att om vi tvingas till att spela långt. Det som jag tycker blir en problematik. Jag tror du har märkt också i spelet. Ja, många kompisar, många vänner som ändå är trötta på sina jobb liksom i vissa perioder. Men jag har aldrig tråkigt på jobbet. Sen så har jag givetvis, ibland är det upp och ibland är det lite ner. Jag har aldrig varit med om det tidigare, att det har varit så bra sammanhållning i ett lag. Jag själv åker gärna tidigare till träningarna bara för att lyssna musik, ta det lugnt, bara umgås med tjejerna. Och jag tror det är därför vi är så pass bra fotbollslag, att vi trivs med varandra på och utanför plan. Ska det bli kul att träna? Jag hoppas att vi ska spela mycket. Spela 4 mot 4 eller sånt. Det är roligt. Hur många mål ska du göra? Många. Nej, jag vet inte. Hur många mål ska du göra? Alla spelare i laget är motiverade och vi utvecklas. Det är ett utvecklande lag. Många talang med stor potential. Så det är liksom bra motivation hela varje träning nästan. Idrotten är ju den är ju enkel så med målsättningar. Det finns resultat att hela tiden falla tillbaks på, men just själva processen för att nå resultatet, alltså utvecklingen, är ju det som driver mig mest. Alltså jag blir stolt varje gång vi får spelare som man märker att de tar stora steg återigen då i sin utveckling. Det blir jag stolt över. Men jag offrar ju att jag inte är hemma i Danmark. Jag är inte nära min familj. Så det är ofta att man missar någonting där. Att man inte kan vara med på alla när någon fyller år också. Så det är väl det som jag tar mest miste om. Och min gamla kompisar hemma i Danmark. Jag träffar dem kanske 1 eller 2 gånger om året nu. Så det är ju det som är tråkigt. Men som tur har jag en bra familj och bra kompisar som fortfarande vill vara med mig. Det är mycket sånt som man lägger på en lista som man ska göra sen när man lägger av. Känns lite så. Bland annat att jag vill åka Vasaloppet. Jag vill åka till fjällen. Jag vill resa mer, alltså, så runt och kanske vara borta flera veckor. Jag känner definitivt att det är värt att jag spelar fotboll liksom. För det är så pass kul och alltså, det är här jag vill vara liksom. Jag är ju lyckligt lottad som faktiskt får jobba med mitt största intresse. Och få helt okej betalt för det. Så att för mig känns det absolut inte som att det är någon som gör någon uppoffring eller att jag gör någon uppoffring. Sen så medför ju det att jag har flyttat hit min familj. Jag vet ju att det är under en begränsad tid och då kanske vi får sälja huset och köpa ett hus på något annat ställe där liksom det nya jobbet uppstår. Men det är ju kanske egentligen inte så olikt. I dagens samhälle så flyttar man ju betydligt mer än vad man gjorde. Eller kanske vad våra föräldrar gjorde. Så att jag känner absolut ingen uppoffring. Utan det är snarare en ynnest att få vara med i en sån här verksamhet. Och verkligen få jobba med sitt största intresse på heltid. Det visar att det man gör på träningsbanan, det ger resultat. Att det sättet man tränar på och de grejer man gör, det är rätt sätt och man utvecklas. Jag har väl alltid haft en mental grej med att jag gillar att träna och att jag vill träna för att bli bättre. Och sen, jag tycker också det är roligt att stå efter träning och träna på frispark för att
att jag känner att jag har potential till att bli bra på det och sen tycker jag det är roligt att bli bättre på det och träna massa. Jag tar lite mjölk så jag kan få protein efter en jobbig träning. Sen ska jag också ha lite banan tror jag. Där ska jag. Mitt mål är att bli så bra som jag kan bli och bli så komplett fotbollsspelare. Men sen så tror jag också mycket på det här att vara i nuet. Som, nu har jag fokuserat jättemycket på klubblaget och gjort det bra här. Och då kommer andra saker på köpet just med att jag kommer här nu i A-landslaget. Men en dröm skulle ju absolut vara att spela utomlands. Jag vet inte när, men om några år. Och bli heltidsproffs och bara leva på fotbollen. När jag känner att jag är liksom nöjd med det vi gör, det jag gör, det är ju när vi får de här kvitton, att vi får spelare som blir uttagna i landslag till exempelvis. Men också när vi gör bra prestationer som lag, det blir ju ett kvitto för mig på att nu har vi gjort någonting som är bra. Man får väldigt mycket energi av de här spelarna som vi jobbar med som också är oerhört ambitiösa och hela tiden också vill driva sin egen utveckling. Så det i sig blir ju liksom ett spel mellan oss att försöka göra saker och ting bättre. Mycket av min del i det här, det är ju att aldrig bli riktigt nöjd. Att man behöver hela tiden hitta saker som man kan utveckla. Så det blir också för att kunna bli bättre hela tiden så måste man alltid hitta saker som man kan göra bättre. Så att nöjd, det får man vara, absolut, men inte för länge. Och inte för nöjd.